Varje år vänder sig hundratusentals människor världen över till Röda Korset för att få hjälp med att hitta en anhörig. En mamma, bror eller dotter som försvunnit i krig eller naturkatastrof. Bara på Filippinerna vände sig 35 000 människor till Röda Korset för att få hjälp att söka efter anhöriga i samband med tyfonen Haiyan. I tried to call her back with no response. No contact. Somebody suggesting two numbers, hotline, something like that. Fortunately it was the Philippine Red Cross in Manila. Röda Korsets arbete med att efterforska och återförena familjer innebär bland annat kontakt genom satellittelefon, internet och öppna brev som gör att familjemedlemmar kan få kontakt. Your mom is alive, we found her. Oh my god, thank you so much. I'm so happy. Det är en mänsklig rättighet att få information om saknade anhöriga. Och Röda Korsets arbete stöds av Postkodlotteriet. Tack alla lottköpare!